tredje filmen om kampen om flyxkristallerna. Vi ska se hur det fungerar med strid. Vi säger här att äventyrerna följs åt till med ruta på fälten och drar ett kort här som visar sig vara ett stort vildsvin som har kommit från sederskogen och anfaller. Då får äventyrerna först bestämma om de ska slåss eller fly. Om man flyr så får man försöka smyga bort, och tar man sitt smyga värde. Tre har ägaren och magikern har två. Och så slår man sina tärningar. Lägger ihop det man får där, i det här fallet 11. Med så bra man är på att smyga. 2 till, 13. Om det blir mer än vad man har, vad fienden har i fly, så lyckas man fly. Om alla lyckas fly så får de backa ett steg. Och så behöver de inte slåss. Om man inte flyr, då blir det strid istället. Och väljer man att inte fly så kan man använda avståndsvapen först. Det kommer vi inte gå igenom här. Då får man göra avstånd. Alla som är med kan använda ett avståndsvapen, och lyckas de så blir det lättare i närstriden sen. Men vi går direkt på närstriden för det är snabbare. Då kan de som är med titta vad de har för vapen. Magiken har en vandringsstav med sig som kan vara en- eller tvåhandsvapen. Samma sak med jägaren som har en stavslunga som kan vara en- och tvåhandsvapen men också ett avståndsvapen. Kanske man bestämmer att jägaren ska slåss mot vildsvinet, det bestämmer spelarna själva. Det börjar försöka, misslyckas jägaren kan magiken ta över. Och använder staven som ett enhandsvapen för den har plus 2 istället för plus 1. Slår man sina tärningar. Ser vad det blir. 2 plus 4 plus 5, det blir 11. Plus 2 till, det är 13. Det är mer än 10, så då vinner de över vildsvinet och vildsvinet drivs bort. Man lägger det underst i äventyrshögen, eller kortet med äventyrskort. Hade man förlorat så åker det bort en kroppspoäng till de här röda kuberna som ligger på karaktärsbladet. Står hur många man har som mest där. Och sen får magen ta över och slåss och kanske misslyckas också och förlora en kroppspoäng, och då kan det vara på det viset. Det är strid. Det finns andra sorts färdighetsslag man gör också. Det kan vara spöken eller andar som man möter. Då ska man slå i det här fallet då 3T6 plus sin uppfattningsförmåga. Annars får man förlora en magipoäng och backa. Eller så kan det finnas en brandklippa. Ska man slå 3T6 plus sin smidighet, då får man kolla mycket i smidighet. 2 har jägaren i smidighet. Och så slår man och ser vad som händer. Så funkar det med färdighetsslag. Snart kommer en video till.